välkomna till kökets middag. Idag ska jag laga en ganska enkel rätt med ett lite krångligare namn. Nämligen en zucchini- och vitlöksböns bruschetta. Jag kommer skära tjocka skivor av surdegsbröd som jag kommer rosta. Och så kommer jag toppa med borlottibönor. Så jag kommer liksom koka med vitlök och olivolja. Det är fantastiskt gott. Så kommer jag servera med zucchini, lite mozzarella och härlig basilika. Ni hör ju, enkelt och gott. Vi börjar med att rosta brödet. När man gör bruschetta så brukar man faktiskt göra det på dagsgammalt bröd. Men med det sagt så går det lika bra med färskt. Till och med toast funkar faktiskt. Jag rostar brödskivorna på medelhög värme tills de får fin färg på båda sidorna. Och sen tar jag av dem och medans brödet fortfarande är varmt så kommer jag gnugga en itudelad vitlöksklyfta på ena sidan. För det kommer ge en så här delikat, lite så här rå vitlökssmak. Och tillsammans med den tillagade vitlöken så kommer det bli helt perfekt. Det är liksom nyckeln i rätten. Sådär, bröden är klara och jag ska hacka vitlök till det här bönröran som jag ska göra. Och jag kommer steka vitlöken med olivolja och sen så kommer jag hälla på borlottibönor. Borlottibönor är en italiensk böna som är väldigt mild och krämig och passar helt perfekt till den här rätten. Jag älskar vitlök så därför tar jag 2,5 klyfta. Men du kan ju välja mängd helt själv. Vill du ha en halv klyfta funkar det utmärkt. Och så kommer jag steka det i ganska mycket olivolja. För jag vill att bönorna, olivoljan och vitlöken ska bilda liksom som en härlig god röra. Gotta till sig och det gör ingenting att vissa går sönder, det är bara nästan lite gott för då binder det liksom som en liten röra. Sen så ska jag använda rå hyvlad zucchini som jag kommer liksom dra remsor med en potatisskalare. Det är säsong för zucchini just nu så använd det otroligt gott rå, lite så här crunchy smak. Jag använder gul zucchini för att det är väldigt fint och väldigt gott. Så kommer jag toppa bruschettan med rivet citronskal, jag kommer ha basilika, mozzarella. Och sen så kommer jag använda mig av en bredbar olivolja som har en väldigt, väldigt god smak av just olivolja som passar perfekt i den här rätten. Den sista zucchinibiten. Nu har du liksom krisp i botten i form av brödet och sen så har du det här mjuka, krämiga bönorna, mozzarellan och sen extra krisp igen på zucchini. Otroligt gott. Jag kommer toppa med rivet citronskal och lite hackad eller riven basilika. Alltså det här går ju att servera som en enkel middag, förrätt eller gör små kanapéer. Du bestämmer. Receptet finns på köket.se. Lycka till och ha en fin dag. Hej då!